Ja visst, ni ser. Ni ser va? Här har vi lök, tomat, sallad. Det lutar alltså åt riktig gedigen husmanskost i Hasebänks kök idag. Nu är det slut med skräpmat och pizza och sånt märkligt skit. Nu är det riktig husmanskost som gäller. Kött, grönsaker, fullkornsbröd ska vi ha lite grann till. Jag ska visa. Ska vi se här. Här har vi kött. Riktigt 100% nötkött. Fullkornsbröd. Fullt med korn hela här. Jättemycket korn. Och en sån där till det. Som ni ser så är det ju alltså då amerikansk husmanskost på schemat. Mycket, mycket bra. Jag tror jävligt starkt på detta. För här har vi alltså fångat hela kostcirkeln. Jag tror inte jag missat någonting. Möjligtvis en dryck. En sån dryck. Så att nu är det bara att hitta upp hjärnet. Och sen så startar jag detta. Så jävla bra.